Nesta, reorder MGN. Hvor MGN er jo 4 og 3, så det må være 12. Så vi har 12 der, og det passer vi inn. X er dermed 1 gjennom 4, er like med 10, er dermed 1 minus 2x gjennom 3. Okay. Det er en annen utmaning den her også. Så har vi 12, multiplisere med, de fleste skriver bare x pluss 1 der. Jeg avråder at ikke gjøre det. Vi må gruppere det. Okay. Gjennom 4 der. Og sen vi har 12, multiplisere med 10, er dermed samme her også. Ni måste gruppera 1 minus 2x. Därför ni har två termer. Ni kommer att se sen. Genom 3 där. Och den här blir 3. Så är det 3. X plus 1. Tänk på den här nu. Senare. Jag ska inte gruppera än så länge. Är lika med 120. Är därmed 12. Multiplicera med. Nej, inte 12. Den här blir 4. Och sen det är 1. Så har jag 4. Multiplicera med 1 minus 2x. Okej. Okay. De eleverna som inte grupperar. Så multiplicerar de bara den här 3x. Plus 1 blir det. Som är jättefel. Okej. Okay. Så jag ska sudda den. Och sen grupperar jag. Nej. Jag suddar istället. Sen grupperar jag istället. Så ser ni nu att jag måste multiplicera en 3 till båda termerna. Så 3x är därmed 3 betyder det. Och det är samma här också. Samma princip där. 120 är därmed den. Så är det 4. Så drar jag med 8x. Samlar vi alla x nu då. Plus 8x. Plus 8x. Så det blir här 0. Så har vi 11x är därmed 3 är lika med 124. Så 3 med 3, så 3 med 3. Så har jag 11x, den här är 0, är lika med 121. Dividerar med 11, dividerar med 11, så får vi x är lika med 11. 11 multiplicerar med 11 är 121. Okej, B. Vad är vår MGN? Och det är bara 4. Därför att vi förlänger 2 med 2. 2 gånger 2 är det ju redan 4. Så vår MGN är 4. Så är vi 4 multiplicerar med 2i. Så 3 med 3 multiplicerar med 10. Så 3 med 2i i parentes genom 4. Minus 3 plus 5i genom 2 är lika med 6. Mm, det var lite längre denna gången. Okej, okay. Så har vi 4 multiplicerar med 2i. Multiplicerar. Så det här med 4 multiplicerar med 3. Multiplicerar med 10 genom 2i i parentes genom 4. Så det här med 4 multiplicerar med, grupperar jag det nu. 3 där med 5i inom parentes nu dividerar med 2 är lika med 4 multiplicerar med 6. Så har vi 8i. Den här blir 1. Så multiplicerar vi in negativ 3. Ja, jag skriver. Negativ 3 multiplicerar med 10 3 med 2i inom parentes. Och den här blir 2. Där jag negativ 2 multiplicerar med 3 är därmed 5i. Inom parentes är lika med 24. Nu är vi redo att multiplicera. Har vi 8i. Subtraherar med 30. Alltså negativ 3 multiplicerar med 10. Och sen är därmed 6i. Och sen subtraherar negativ 6. Subtraherar med 10i. Är lika med 24. Så har vi, om vi samlar allihop nu då, alla med i, så har vi den är 14, minus 10, så har vi 4i, och sen negativ 36 är lika med 24.
Där har vi med 24. Nej, 36. Vad säger jag? Förlåt. Tänkte väl att någonting är fel. 36 där. 36. Så har vi den här 0 nu. Så har vi 4i är lika med 50, 60. Dividera med 4 där. 4. Så har vi i är lika med 60. Dividera med 4 är 1. Och så har vi 20 där. 15.